Det var fina svärd. De där skulle jag buda på om jag vore dig och mig. Så om Mackan någon gång mot förmodan blir stormrik, hyr den här kåken. Då kommer det sitta bilder på lättklädda småpojkar på väggarna när han kommer in. Och så kommer det ha pinnstolar och kedjor här inne bara. Nej, fy, det där var obehagligt. Varför köpte inte du den här själv? Svärdägare, Mackan Edlund. Swordsky. Stickvapni. Vilka svärd? Medborgare, det är dags att öppna era ögon. Det finns en samling människor. Människor med makt som sprider falsk information och som skulle kunna gå över lik för att dölja sanningen. Ja, sanningen, ja. Detta diffusa uttryck. Tänk om allt du någonsin trott var sant visar sig vara en lögn. Tillsammans ska Erik och jag avslöja de hemliga sällskapen. Skriva om historieböckerna och visa för er där hemma hur det egentligen ligger till. Det här är världens största konspirationer. Men du, vem ska köpa de här sen då? Nej, men fan, alla vill ha svärd, eller hur? Svärd! Jäklar vad långt bort du sitter. Det är en studio alltså. Och jag bara traskar in så här. Ingen kommer stoppa mig. Tja! Kul alltså. Det här, vilket ställe. Ja, göra stand-up här, det kommer bli svårt alltså. God morgon. Vad ska vi då göra i dessa frågor när det gäller att föra dem framåt? Ja, vi ska vara engagerade, vi ska vara sakkunniga och vi ska vara realistiska. Vad innebär det senare? Mellanöstern har vi ökade spänningar nästan överallt. Någon frågade mig för ett tag sedan vad är sannolikheten för krig och jag tog upp min prognos från 25 till 40% på krig där. Ja, alltså i grunden var det här en underbar idé, va? Men det var ju fel plats, fel tidpunkt och fel produkt. Och då pratar jag naturligtvis om Mackans prinsessägg som var en riktig jävla skitgrej. Som drog ner mina moshjärtan med sig ner i skiten. Nu tycker jag vi ser framåt. Ja. Alltså för all business handlar egentligen om kontakter. Och de här små handlingarna vi har gjort förut med kreti och pleti. Jag tycker vi glömmer dem och sen så kontaktar vi den rikaste personen vi känner här i Stockholm. Om du tar andra faktorer, har vi några fredsprocesser på gång? Nej, men det har inte hunnits med. Jag lägger inte ner liksom hundratals timmar på drakar. Det finns inga drakar. Detta är ju en av de allra viktigaste militära baserna i den delen av världen. Och det har nog explicit hotat med att anfalla. Ja, här möts folk och det kan vara ett sista tårfyllt farväl. Ett par som kanske kommer in med skor, rabies-smittad hundskit från Koh San Road i Bangkok. Just det. Jag vet inte om just det scenariot är så sannolikt. Men alltså det är ett hotfullt språk i förening med att man ju har satsat enorma resurser. Detta är ett väldigt fattigt land. Man har satsat enorma resurser. Folk lägger ner tusentals kronor. Ska inte bara klaga på andra heller.
Alltså, ni ska ha jävligt klart för er att jag kastar bort stora delar av mitt liv på helt meningslöst skit. Alltså, jag tror inte, till exempel hur mycket ni än försöker, att ni ens kan börja föreställa er hur jävla djupt jag har gått ner mig i Tradera-träsket. Jag sitter hemma och fyllebjuder på grejer som man fan inte ens visste att de fanns. Alltså, det kommer hem avier och paket. Jag bara, vad fan har jag köpt nu? Arbetsskor med stålhätta, storlek 27. Vad håller jag på med för inte? Står de i mitt kök 21 spänn senare. Det är som att jag inte kan inte låta bli alltså. Jaha, då var det dags igen. Öppna plånboken för här kommer det strömma in pengar. Det är dags för veckans spartips. Det här spartipset är rent guld. Det blir ett guldtips. Det kommer handla om hår. Nej, det kommer handla om festligheter. Och det kommer handla om rena pengar som ska trilla in i dina fickor. Samvetet är alltså borta. Samvetet bortkopplat. Nu kör vi. Det jag behöver är lite skrivdon. För att lyckas med det här så måste man faktiskt blöda lite för att få en ärvävnad, som jag brukar säga. Alltså du måste spendera lite pengar innan du kan tjäna några. Ja, det är väl den konventionella visheten. Samtidigt ska jag säga, ekonomin går ju mycket bra. Så det är mindre tampsförtjänst än världens eller kombination av olika faktorer. Men det går påtagligt bra. Han får nu igenom, efter att inte ha fått igenom någonting överhuvudtaget, så får han väl kommande veckan möjligen, får han igenom en stor skattereform som jag tror kortsiktigt förmodligen kommer vara populär. Långsiktigt innebär det bekymmer framförallt vad gäller så att säga, underskotten och skuldutvecklingen. Men valet är nästa höst, så kortsiktigt. Så att jag skulle inte sätta så mycket pengar på någonting. Sen har vi de internationella handelsförbindelserna. Vi hade ett handelsministermöte i Världshandelsorganisationen i Buenos Aires i veckan som gick mycket dåligt. Så att det är mera minus än plus dessvärre, trots att vi går mot jul. Det blir en duell mellan Micke Tornving och Henrik Hjelt. Och iPaden är ju årets julklapp. Henrik Hjelt lovar vara en snäll pöjk, bara tomten ger honom ett platt paket till julen. iPad är en julklapp från djävulen, tycker Micke Tornving. Ja. Varsågod Micke. Jag förstår att iPaden är perfekt för dig, Henrik Hjelt. Påminner om tjejerna du hade på gymnasiet. Dyra och platta, och petar man på den så dök det upp någonting man inte ville se. Jag skulle vilja ta ett exempel här till. Jag vet ju att Henrik har ju varit väldigt intresserad av kronprinsessan. Och det ska jag säga till honom att om du sårar hennes känslor eller om du på något sätt gör henne illa i dina tarvliga försök, så kommer din tandläkare att bli en jävligt rik människa. Och det ska jag bli man för. Och jag kommer att lova dig att ortopederna kommer att få ha dig som utvecklingsobjekt under mycket lång tid framåt. Alltså, vad är det för snack? iPaden är fantastisk. Man kan ha den till massor av olika saker. Just nu till exempel så sitter jag på en iPad och filmar mitt arsle. Ja, du kan få den filmen sen om du vill. De är helt värdelösa. Jag läste Biggest flyger västerut på min iPad. Och så kom det någon jävla virus och det där, så Biggest flög österut. En helt annan bok. Biggles, vad är det? Biggles? Det är inte, jag har sett vad du sitter och försöker hålla på med. Bigboobs.com, det är där du sitter och håller på. Nej, det var Biggles, alltså blev det fel. Och så sitter du arg på att skärmen är för liten och plats. Och du sitter där med 2 Skogaholmslimpor och låtsas att du ser någonting. Liksom. Fan, det är ju tragiskt, Mikael. Det är ju tragiskt. Det där är en lögn. Jag har ändrat mig. Du har övertygat mig framför iPaden. För hade det varit en iPad här nu, då kan jag göra det mindre genom att göra så här. Det hade känts jättebra. Ja, fast å andra sidan så kan man göra precis tvärtom, Mikael. Man kan göra saker större och större. Ja. Och det borde du vara ganska glad för, om jag minns rätt från Erik Dahlbergsgadet. Jaså? Du... Ja, kom igen. Vi ska inte prata om den här personliga saken, men jag vill bara säga så här. Din fru har aldrig klagat.